Okay, nästa. Ska vi titta på A där nu då. Har vi A. Så har vi 5 upphöjt till 8 multiplicerar med 5 upphöjt till negativ 12. Så har vi har den här ju A upphöjt till x multiplicerar med A upphöjt till y. Så adderar vi det, A upphöjt till x adderar med y. Så vi gör det likadant där, 5 upphöjt till 8 adderar med negativ 12. Så får vi 5 upphöjt till negativ 4. Och då har vi den här andra, a upphöjt till negativ x är lika med 1 genom a upphöjt till x. Så vi gör likadant här också, 1 genom 5 upphöjt till 4. Och då har vi, om ni använder miniräknare så det är ju 625. Om ni vill använda miniräknare till så får vi 1 dividerat med 625 blir 25. 0,0016. Okej. Nästa, B. Vi har ju den här. A upphöjt till x genom A upphöjt till y är lika med A upphöjt till x subtraherat med y. Då använder vi det också. Om det finns inget exponent, det ska vara 1. Så 7 upphöjt till 4 minus 1. Då har vi 7 upphöjt till 3. Då har vi 7 upphöjt till 3 i min räknare. Det är ju 343. C. Då har vi samma som vi har haft här innan. Vi adderar. Då har vi 4 upphöjt till 0,6. Adderar med negativ 2,6. Så det är lika med 4 upphöjt till negativ 2. Och det är 1 genom 4 upphöjt till 2. Den här som vi har haft innan. Då har vi 1 genom 16. Och i decimal, 1 dividerat med 16 är 0,0625. Så. Och D. Det här är ju 1. Varför det? Vi har haft innan. A upphöjt till 0 är lika med 1. Ett tal upphöjt till 0 är 1. Så har vi 1 genom 5 upphöjt till 2. Det är ju 1 genom 25. Om vi förlänger den så vi behöver inte använda miniräknare. Så har vi 4 av hundradelar. Så har vi 0,04.